I detta avsnittet möter jag Johan Stell von Holstein, som i slutet på 90-talet med den enorma succén Icon Media Lab gjorde sig till en av Europas ledande IT-profiler och fick i media epitetet IT-bubblans glassiga ansikte. Men allt gick åt pipan. IT-bubblan sprack och Johan förlorade sin förmögenhet. I detta avsnittet får vi höra Johans story i hans egna ord och hans tankar om Sverige, entreprenörskap och framtiden. Vi ger er Johan Stell von Holstein. Vi ger er en svensk entreprenör. Johan, yeah. Du är alltså född i Halmstad. Hur var det att växa upp i Halmstad? Ja, om jag ska vara riktigt ärlig så är jag då från en holm. Om jag ska vara extremt ärlig så är jag från Källstorp, en liten gård utanför Holm som ligger utanför Halmstad. Mm. Och sen från 2 till 8 bodde jag i Spanien. Jaha, okej. Okay. Så att jag flyttade hem som 8-åring och kallades för Johan från Spanien. Det var det närmsta invandrare de hade sett i Holm. Jag kan tänka mig det. Men hur var liksom, ska man säga, den generella mentaliteten kring när du växte upp? Jag växte egentligen upp i en fantastisk miljö. En liten skola, B-skola kallas det för. Vi hade 1, 2, 3, 4, 5, 6. Han delade på 3 rum, 3 klassrum. Och vi sprang och klättrade i bergen och lekte i skogen. Och sen på högstadiet flyttade vi in till stan och skaffade moppar och körde runt mellan de olika stadsdelarna och hade roligt. Så att oerhört enkel, positiv, glad miljö att växa upp i. Men samtidigt väldigt långt ifrån verkligheten. Och jag tror att storstäder har kanske sprungit ifrån landsbygden i ännu större utsträckning egentligen kanske under de sista åren. Det finns en del motverkande krafter i det. Men det var ett fantastiskt sätt ställe för mig att växa upp i. Du har studerat både på Lunds universitet, Stockholms universitet och Harvard Business School. Och Lund University och INSEAD. Lund University, ja. Känner du någon speciell skillnad med att plugga i USA och plugga i Sverige? Jag tror att amerikanska ungdomar är mycket mer omogna än vad svenska ungdomar är. Så att vi har en lättare för oss att ta till oss utbildning på ett, vad man kanske har som amerikan. Sen har de naturligtvis oerhörda resurser på sina skolor. Väldigt mycket av den forskning och utveckling som kommer fram och används som litteratur i universiteten är amerikansk, så att man kan ha väldigt bra föreläsare och gästföreläsare. Men fördelen mellan att plugga på Harvard eller att plugga på Stockholms universitet eller Lunds, det har nästan enbart att göra med vilket kontaktnät du har. 99% av de som gått på Harvard kommer att bli framgångsrika och du kommer att ha nytta av dem i hela ditt liv. Det är lite grann som Handels och Stockholm. Ja, de håller varandra om ryggen, de hjälps åt, de anställer varandra i varandras fotspår. De kommer att ha en räkmacka genom livet. Sen om deras utbildning är bättre, det tror jag inte. Det tror jag den är marginell. Det handlar om hur motiverad och inspirerad du är och hur villig du är att ta till dig information. Tycker du att något är intressant och spännande, suger du åt dig som en svant? Är du engagerad och tar ett personligt ansvar och lär dig mycket? Då kan du få mycket bättre utbildning på Stockholms universitet än på Harvard. Men du kommer ju aldrig ha tillgången till varken nätverket eller ryktet av att gå ut och säga att jag har gått på Harvard. Mm. Nu gick inte jag på Harvard, jag bara läste 2 MBA-kurser på Harvard Business School på en sommar. Men jag tänker mycket på liksom amerikanernas mentalitet skiljer sig så mycket från svenskars mentalitet. Det är i alla fall min egen uppfattning, jag har också pluggat i USA. Så att jag håller med dig om det där med att de är lite barnsligare, deras kids kanske, än vad våra är. Men jag tänker ändå, liksom, du citerar ju ofta socialismen i Sverige och speciellt under din uppgång liksom, att det var problematiskt. Kände du liksom någon slags dragning då mot USA liksom, där kapitalismen regerar och sådana här saker? Alltså det är så svårt. Om man använder begreppen socialism och kapitalism så blir man så låst i egentligen. Det är bättre att tala liksom om alla andra aspekterna i samhället. Den amerikanska go-get-it-attityden, tro på dig själv, alla kan om du vill. The American dream, att om du jobbar hårt, om du verkligen vill, så kan det gå riktigt bra för dig. Det viktigaste det är tron på att det finns. Så, och där har ju Sverige då
varit oerhört dåliga. Hela vårt system byggde på att du ska inte tro att du är något. Du ska bli omhändertagen, du ska lita dig på staten och staten vet bättre för dig. De som, en liten klick i den socialdemokratiska eliten i Stockholm ska bestämma över alla i hela Sverige. Medan i USA så nej, du är din egen lyckas med, du står på jorden med dina egna fötter, liksom, ta för dig, go get it. Och sen den beundran alla människor har runt omkring, för you can do it man, hur de stöttar varandra, de kämpar, go, särlig. Liksom, det finns något primitivt, men det är något underbart i bejakandet av framgång, bejakandet av möjlighet, tro på sig själv, tro på individens förmåga. Och där, det finns mycket politik i det. Och det är oerhört viktigt att ta till sig. En annan, en sak som jag tycker är fascinerande med USA är att en invandrare i USA är amerikan efter 3 månader. En invandrare i Sverige är ju fortfarande bosnier efter 25 år, va? Till och med andra generationen. Och jag tror att vi har någon så god intention av att språka på serbokroatiska, va? Och liksom kunna hjälpa till att få plugga sina språk hemma, att behålla sina kulturer. Som är otroligt humanistisk och skön, vad det finns någon möjlighet att de ska flytta hem i framtiden, då ska kunna ha det här med sig. Men det är inte bra för landet och för nationen och för integrationen av olika kulturer. Utan det hade varit bättre att lägga handen på Bibeln och säga jag svär till den svenska flaggan att upprätthålla tron på människors lika värde, att kvinnor och män är lika värda, att om mina barn ska gå på samma skola och vi sjunger blomstertiden och kommer när man går ut skolan. Så att det finns mycket i USA som är fantastiskt och mycket som är skitdåligt. Det finns mycket i Sverige som är fantastiskt och mycket som är skitdåligt också, men mycket mindre som är dåligt idag än för 20 år sedan. Var det någonting som tände liksom i dig när du, efter att du hade kommit hem från USA eller under tiden du var under USA, alltså i förhållande till företagande och sådana saker, och snacka om mentaliteten, den här go-get'em? Jag ser nu under hela mitt liv så har, under hela 70-talet var en fruktansvärd tid. Va? Det var en bedrövlig tid. Vi hade högst självmordsstatistik i världen i Sverige. Vi var deprimerade, vi trodde ingenting om oss själva, vi kunde ingenting. Vi var förtryckta, vi var lurade av staten och media om den världsbild och världsuppfattning vi hade. Och vi var framförallt försatta i en tro att vi inget kunde, inte var något värda. Och i takt med att jag fick mer internationell förståelse och kunskap, att jag liksom mötte andra strukturer, både som plugga i USA och starta bolag i Ryssland, som var den värsta armhåla mänskligheten sett. Va? Jobba för Jan Stenbeck, starta eget och se att den här de hade försökt tvinga in mig och tro på bara var en sån gigantisk lögn som satte människor i en form av intellektuellt slaveri. Att det var förfärligt, hela den här 70-80-tals socialismen som vi sakta men säkert har brutit sönder och brutit ner och förpassat till de sällan jaktmarkerna. Så att många bäckar små har liksom byggt upp till den självklara bild av världen som man kanske har idag. Den förändras ständigt ju mer man, i takt med att världen förändras, i takt med att man får mer och mer information. Men Sverige är ju ett oerhört mycket bättre land idag än för 20 år sedan. Därför blir man ju helt bedrövad när man träffar ungdomar idag som har någon form av glorifierad bild av hur det såg ut förr i tiden, som inte alls är med sanningen överstämmande. Ja, jag kan verkligen säga det efter att ha gått till universitet i Sverige. Du har ju dyslexi. Hur påverkade det din skolgång och kanske senare ditt arbetsliv, om det ens påverkade? Alltså, återigen, va? Den här tiden under 70-talet när alla skulle vara exakt likadana och liksom alla skulle tvingas in i den här modellen som skulle passa alla, va? För att alla skulle tillhöra kollektivet. Det var ju en förödande för någon som inte var som alla andra. Utan man försökte ju få mig att tro att jag var dum i huvudet för att jag inte var som de ville att man skulle vara. Medan det visade sig att jag inte på något vis dum i huvudet, jag är bara ordblind. Och när jag väl fick veta det och förstod det och kunde ta det till mig, så kunde jag ju lära mig att använda det till min fördel. Om någon skulle bli av med högerhanden, hux flux, så tar det ju inte många månader innan man är bättre på vänsterhanden än vad man någonsin var på högerhanden, för man kompenserar bristen med någonting helt annat. Lär man sig att ja, du är dålig på fotboll, så spela tennis. Om man lär sig att liksom låta bli det man är dålig på och fokusera på det man är bra på, och man utnyttjar sina brister till att utveckla en förmåga någon annanstans, så kan man ju bli oerhört konkurrenskraftig på den viset.
Så jag lärde mig liksom att tänka i bilder. Det gjorde att jag plötsligt kunde tillgodogöra mig studier i mycket snabbare fart än var någon som läste i text och behöver komma ihåg 1 miljon ord för att komma upp i mina 1000 bilder. Så, det var också en av många saker som fick mig vara förbannad på den skitskola och det system som fanns på 70-talet. Att jag måste få rätten att utvecklas utifrån min individs specifika egenskaper. Ingen av oss är likadana. Alla är lika bra. Alla har samma möjligheter. Alla kanske inte har samma möjlighet att bli fotbollsspelare. Men alla har någon möjlighet. Man måste bara hitta sina inre supertalanger och få utveckla dem fullt ut. Mm. Din karriär inleddes ju på Kinnevik som en lärling under Jan Stenbeck. Kan du berätta lite om den tiden och vad för lärdomar du tog med dig därifrån? Det var en fantastisk tid. Alltså att först var Jan Stenbeck en helt underbar människa som gav enormt förtroende och ansvar till människor som var beredda att ta det förtroendet och ansvaret. Sen blev han jävligt besviken om man inte liksom kunde leva upp till sina till det man hade utsett sig för att göra eller om man inte liksom levde upp till hans förväntningar. Men han gav människor en förmåga att få utveckla sina... Han gav människor en möjlighet att utveckla sina förmågor och att hitta sina liksom styrkor och att få blomstra. Och utan någon som helst, han brydde sig inte om vilken skola du hade gått på, vad du hette i efternamn, vad du liksom, hur gammal du var, utan han ville bara se resultatet. Så det var ju den bästa skolan jag kunde gå i. Mm. Hur tog du dig in där? Liksom? Jag träffade Jan på en båt under Barcelona OS 1992. Jag var ansvarig för underhållning och seminarier på en stor båt och hade bland annat seminarier där han var en av föreläsarna. Och jag hade med mig en packe med meritförteckningar ner för hela svenska näringslivseliten skulle vara där. Och de flesta var så jävla tråkiga och uppnästa och stroppiga och självupptagna. Att jag bara gav bort en enda meritförteckning åt Jan. För han hade humor, han hade självdistans, han var så här snabb. Så han var den enda som fick min meritförteckning. Han ringde ner till båten ned med mig jobb och sen jobbade jag för honom i 5 år. Bodde ihop med honom i 2 år i Luxemburg. Det låter som om vi var sambos på riktigt, va? Men han var inte där så ofta. Men jag bodde i hans hus och han var där ibland och då hade vi roliga middagar och roliga diskussioner. Slutet av 95 så lämnade du Kinnevik och var med och startade Icon Media Lab. Vad var det som fick dig att ta det steget och vad hade du för initiala visioner för det bolaget? Ja, det var ju egentligen många grejer som fick mig att gå dit. Det ena var att jag hade varit väldigt framgångsrik på Kinnevik. Jag hade fått väldigt uppskattning av Jan. Jag hade liksom alltid, hela den biten var väldigt positiv. Men jag hade också förstått att fasen, man kan ju vara sin egen arbetsgivare. Man kan skapa sitt eget bolag. Man behöver inte vara anställd. Jag var ju tvungen att göra som Jan sa till mig en gång när han var arg. Vilket han var med genom mellanrum. Bara, tror du jag betalar dig för att höra vad du tycker eller för att göra vad jag säger? Och det ligger mycket i det där att jag fick inte göra riktigt vad jag själv ville. Jag var ju begränsad av att he was the paymaster. Och det lockade mig att se om jag kunde ha samma framgång som entreprenör som jag hade haft som anställd. Så jag hade bestämt mig för att tillsammans med en kompis, Mange Lindahl, starta ett bolag som skulle hjälpa svenska teknikföretag att snabbt internationalisera. Och Erik Wikström, min bästa kompis, hade bestämt sig tillsammans med sin kompis, eller också en kompis med mig också, men Jesper Olsson, att starta en internetkonsultbolag. Och då berättade jag för Erik att jag tänkte sluta och så sa han, det tänker jag också göra. Så sa han, ska vi slå våra påsar ihop? Du blir ansvarig för internationalisering så startar vi ett gemensamt bolag. Och så gjorde vi det. 1 januari 96. Jättekul. Otroligt spännande. Vad hade Jan för inställning eller attityd till att du lämnade? Jan blev jättebesviken och jättearg. Och vilket naturligtvis borde vara smickrande och tråkigt, för jag hade väldigt gärna haft kvar relationen med honom på ett sätt som jag då inte hade i med det. Tog er relation slut efter det då? Ja, vi hade egentligen ingen kontakt efter det. Men när IT-bubblan sprack och alla dansade på min grav så gick Jan ut offentligt och sa att jag skulle gett Johan en säck med pengar och låtit honom resa runt Europa. Jag skulle aldrig släppt honom.
Så att jag fick liksom syndernas förlåtelse och upprättelse av att när det blåste som mest och var som hårdast, då var det två personer som gick ut och skyddade mig. Det var Bertil Hult på EF och det var Jan Stenbeck på Kinnevik. Så att det är jag otroligt tacksam för. Mm. Kändes det bra liksom i det tillfället eller var du förvånad? Ja, inte förvånad. Alltså, jo, det var klart jag var förvånad, framförallt Jan. Jag är jätteförvånad också Bertil. Men jag tror att som entreprenör så vet man hur oerhört svårt det är. Otroligt mycket tur man måste ha. Jag tror inte jag på tur väldigt. Jag som Björn Borg, ju mer man tränar, ju mer tur har man. Men hur man måste undvika oturen. Går man ut från en dörr och får piano i huvudet, då har man fan otur. Men det händer hela tiden. Och som entreprenör kommer allt dåligt att hända som kan hända. Det tar 10-15 år att bygga bolag. Har man riktigt, riktigt tur så kan det ta 5 år. Om vi tittar på Spotify som startade 2007 tror jag. Det är 12 år sedan nu. Eller Facebook som är ett riktigt bolag idag. Men de startade 2004. Det var knappast att det ansågs vara ett riktigt bolag för 3-4 år sedan. Utan då var det fortfarande belackare och betvivlare och... Du är för beroende av entreprenören. Va? Skulle någonting hända dem så finns det för lite substans i bolaget runt omkring för att få det över. Så att det tar 10-15 år att bygga bolag. Och under den tiden så är du oerhört sårbar. Jag drabbades av IT-bubblan. Det var ju inte mitt fel, som många tror i Sverige. Med mitt nästa bolag är iCube som är en role model för de flesta entreprenörshus och inkubatorer idag i världen. Till exempel Epicenter, så drabbades jag av Lehman Brothers. Det hade varken med mig eller min industri att göra. Så att det är mycket liksom man ska ha, det är mycket tillfälligheter. Och sen måste man säga så här, vad är det som är framgång? Då? Om man nu säger att man har haft otur med sitt bolagsbyggande. Jag har haft roligare än 99,9% av jordens befolkning i hela historien. Så jag känner mig enormt framgångsrik i det. Alltså, Icon Media Labs blev ju en enorm succé får man ju nog säga. Hur kändes det att komma upp i så pass hög status som det måste ha kommit med? Alltså, två saker. Det ena är att det gick så fruktansvärt fort. Det andra är att peaken var så otroligt kort. Och det tredje är att jag jobbade så oerhört hårt under den här tiden att jag hann liksom aldrig riktigt njuta av det. Jag tycker det fanns många saker med peaken som var jobbiga. Vi hade för mycket pengar på pappret. Plötsligt var man orolig för att barnen skulle kidnappas och man tittade sig om halsen hela tiden. Men jag fick så mycket negativ press under hela tiden i Sverige. Det stod alltid om att jag fått mycket press, för det var nästan bara negativ press hela tiden, hela vägen upp. Att man var orolig. Sverige har ändå liksom mördat fler politiker än något annat europeiskt land de sista 30 åren. Så att det var rätt mycket negativa bitar med det där. Och sen lärde man sig oerhört mycket av krisen som jag lärde mig mer på vägen ner än på vägen upp. Inte minst de andra människor. Många kompisar som försvann och sådär. Så men jag är väldigt glad över att jag hade den där biten. För jag vet att jag har inspirerat väldigt många människor i Sverige att bli entreprenörer. Att tro på sig själva. Att ta personligt ansvar. Och jag vet att jag har varit med att förändra Sverige från ett svårt... maktkoncentrerat socialistiskt land till ett fritt land med fria människor med drömmar och ambitioner och tro på sig själva. Man hör ju oftast entreprenörer och artister för den delen säga att man är nästan roligast när man är up and coming snarare än när man väl har lyckats. Nej, men det var ju otroligt kul när vi hela tiden... Alltså, man måste förstå också hur jobbigt det var. Nu är pengarna slut, vi måste ha pengar på 3 dagar. Katastrof. Sen när man fick in pengarna på 3 dagar och man kunde jobba vidare. Fan, eurofi. Ja. Alltså, så att det var ju en emotionell berg- och dalbana. Det var liksom ett otroligt viktigt och spännande antal år i vårt liv. Och när man tänker tillbaka, nu kan man inte förstå hur kort perioden var, för den känns otroligt viktig. Och hur lite som har hänt under många av de, alltså så mycket som hände under de här åren. Och sen så lite som hände under de sista. Det är jobbigt att börja bli gammal. Ja. Ja, men det slog väl rätt till mig också som entreprenör. Jag upplever oftast det här när man har kniven mot strupen, det är oftast då man gör bäst ifrån sig. Absolut. Hungriga vargar jagar bäst. Ja, men exakt. Ja. Ja, så resan med Icon Media Lab tog abrupt slut. Vad hände? Nej, men IT-bubblan sprack globalt, drabbade alla företag från Cisco till Amazon och Google, alla.
En handfull bolag överlevde och har idag fantastiska värderingar. En handfull bolag försvann helt och hållet. Ikon gjorde ju inte det. Svenska Ikon fick lägga ner därför att vi fick en artikelserie i samband med att IT-bubblan sprack som gjorde att svenska bolag aldrig fick några nya jobb. Men den utländska delen överlevde, mergade med Framfab, bolaget Twin Pengar från ett holländskt dotterbolag och såldes till sist till Publicis för 4,9 miljarder med över 2000 anställda. Och idag tror jag de har 20 000 anställda fortfarande, om inte världens största så en av dem. Så att, och använder fortfarande de gamla modellerna jag tog fram för försäljning. Så att det, vad som är viktigt tycker jag är skapandet, om man tittar på produkterna vi gjorde, hur de kunder vi jobbade med i Sverige och internationellt, hur de företagen är de som har överlevt inom sina branscher tack vare att de snabbare och effektivare gjorde en omställning till en digital verklighet. Så att Ikon var ett otroligt viktigt bolag för Sverige, långt ut över Ikon själv och Ikons uppgång och fall på börsen. Bolag som Ikon framför Spray gjorde att vi fick fram en VC-industri i Sverige som sedan gjorde det möjligt för bolag som Skype och Spotify att hitta kapital och kunna växa, bygga och Klarna och alla de andra. Så att första vågen var internetkonsulter som bygger digitala projekt som gjorde vår traditionella industri konkurrenskraftig under lång tid. Växte fram en VC-industri som gjorde det möjligt för en andra våg. Och nu kommer den tredje våg av IT-entreprenörer från Sverige. Va? Det är de unga outbildade, så tillvida att de har hoppat av skolan redan under högstadie och gymnasie för att kunna starta sina bolag. Och som med enorm kraft och kunskap hittar sin information på nätet som gör att de kanske inte behöver universitetsutbildning. Den här historien med journalisten som då skrev en artikel om Icon Media Lab, jag läste att han hängde med till Kina, var det inte så? Ja, han hängde med till Hongkong, precis. I Hongkong var det, ja. Vem var det och vad hände där egentligen? Nej, men han var en gammal så här gammal proletärjournalist som skrivit den typen av artiklar i evigheter, va, som blev inhyrd för att ta ner mig på jorden. Han hade en tes som han drev till absurdum. Han hade bestämt sig vad det skulle vara. Han hade en agenda alltså. Han hade en agenda. Och jag var naiv och ung och visste att jag ville människan och människorna gott. Att jag hade goda ambitioner, att jag byggde en organisation som skulle vara positiv för människor att jobba i, där de skulle få utvecklas och komma fram. Och, så jag tänkte, för han bara träffa mig så kommer han att ändra uppfattning. Men han fullkomligt sköt mig i sank och ljög och överdrev och ändrade historier och katastrof. Du drev ingen process mot honom? Nej, sånt här. Det är ingen idé. Du kan inte vinna mot media i Sverige. Inte någonstans, och särskilt inte i Sverige där den håller ihop. Alltså, vi har den rödaste medien i hela västvärlden. Och de håller ihop i alla läger. Och dessutom en otrolig maktkoncentration ur ett ägarperspektiv. Så att, det var aldrig på tapeten. Utan det var bara att inse att man hade begått självmord liksom. Ja, det var tuffa tider. Jag kommer ihåg att vi kom hem liksom, och det blev tyst på Arlanda när man kom. Och folk satt och pekade. Liksom. Jag såg min fru gå med stora solglasögon och tårarna rinna. Ja, det var förfärligt att komma hem. Jag kom in på kontoret och folk satt och grät. Och sen fick vi aldrig ett jobb igen i Sverige efter det. Så han orsakade 250 människor förlorade jobbet i Sverige. Men sånt som hände. Vi krossade socialisten till sist i alla fall, så att vi vann. Du tycker inte att socialismen lever kvar här? Nej, Sverige är inte längre ett socialistiskt land. Vi har en socialdemokratisk regering men som har tvingats inse att socialism inte fungerar. Deras politik är inte på något vis så socialistisk som den var förr. Den är fortfarande skitdålig och borde bort. Liksom. Men den är inte farlig på det viset som den var under den här tiden när de gick ut och sa att Pol Pot och Kambodja var bra. Liksom. Och där vi hade högsta självmordsstatistiken i Europa och allting var förbjudet. Förbjudet med uteserveringar, förbjudet med alkoholserveringar. Alltså Sverige var ju ett av de tråkigaste länderna i världen. I min generation så var allting som var positivt kallade man för kontinentalt. Det ordet hör man inte längre. Liksom. Det visade sig att vi tyckte visst om att sitta på kaféer och dricka kaffe och träffas och umgås. Men man ville ju liksom inte att man skulle umgås och träffas och sitta och diskutera. Att man skulle sitta inne och supa ner sig och begå självmord och gå laglydigt till jobbet och
stämpla in och rösta rött och vara med i facket liksom, och skittråkigt liv och ingen framtid och inga drömmar, möjligheter. Men den biten av socialdemokratin är krossad idag. Nu sitter de kvar för att de är maktgalna och liksom satsat halva sina liv på att liksom jobba sig fram i politiska systemen. Men de är inte farliga på alls på samma sätt längre. Om man tittar lite på amerikanska medier, speciellt från de konservativas perspektiv, så pratar man väldigt mycket just nu om att den svenska modellen till slut kommer att falla på sin egen röv i princip. Och att det är ett problem som Sverige kommer att få möta om säg 20-30 år. Är det någonting du tror själv eller tror du vi kommer att klara oss ur det? Jag tror så här att USAs bild på Sverige är att den fortfarande är som det var på 70-talet. Det är den inte. Sverige, det finns inget parti i Sverige som skulle vilja att vi tog bort fri sjukvård och fri skola och en bra äldrevårdsomsorg. Det är inte kapitalism att inte vilja ha det. Utan vi vill fortsätta. Så vi, om jag tittar på mig själv, jag vill att Sverige ska ha världens bästa utbildning. Du ska ha världens bästa utbildning om vad du än heter i efternamn och vilken stadsdel du än kommer ifrån. Jag som entreprenör skiter fullständigt om de heter von Sprettenstein och kommer från Djursholm eller om de heter Ibrahimovic och kommer från Tensta. Jag vill rekrytera de bästa, de hårdast jobbande. Och Sverige har idag, så vi har en fantastisk modell idag. Vi har en ambition att ha en väldigt bra skola. Den är inte så här, jag tror fortfarande att den är internationellt mätt väldigt, väldigt bra, men det är bra att vi hela tiden kritiserar oss själva och tror att vi har problem, att vi försöker förbättra. Vi har en otroligt duktig befolkning i att vi tror på oss själva, vi har drömmar, vi har en internationell outlook, vi är språkkunniga, vi har mångfald i vårt system, vi har kommit längst när det gäller maskulint, feminint, relation. Vi är fantastiskt duktiga på många saker i Sverige som gör att vi har en enorm konkurrenskraft som jag tror kommer leda väldigt långt fram. Och vi har ingen ambition att vilja bli som USA. USA är inte på något vis role model, för det finns saker i USA som är fantastiskt. Deras go-go-attityd, deras stötta varandra, att vilja att alla ska kunna, att tro på sig själv och the American dream. Men det finns ju saker i USA som är förfärliga som vi inte på något vis vill ha i Sverige. Och jag tror att Sverige har idag vi är ett kapitalistiskt land med en hälsosam, bra struktur och ambition att ge människor lika möjligheter, se till att alla ska ha det bra, alla ska bli omhändertagna. Vi ska ha råd med det. Sveriges problem idag är en väldig massa losers som missbrukar systemet. Se till att plocka ut massa pengar för vabbar de inte förtjänar. Sjukskriver sig för enkelt för att de är lite bakis. Den typen av människoförakt är mer än någonting annat. Den som är sjuk och behöver hjälp ska få all sjukvård och hjälp de behöver. Och de som inte behöver det här ska absolut inte missbruka systemet, för det har vi inte råd med. Angående Icon Media, vi läste en intervju att du tycker det är, eller att ni, quote, hade ofattbart rätt i exakt rätt ögonblick, samt att ni var sjukt duktiga på att marknadsföra er. kan du ge lite inblick i det? Nej, men det ena är ju att liksom, vi fick en vision, va, som vi arbetade fram under de första 3 månader av bolagets existens arbetade vi fram modeller för vart vi trodde att internet skulle gå. Och då visste vi ju inte hur otroligt rätt vi hade i alla de här visionerna. Men vi kände det in i benmärgen att vi hade rätt. Och sedan lyckades vi oerhört skickligt få ut våra budskap och komma in i press och media. Kanske beror det på att vi var så långt ifrån vad alla andra trodde. Vi kom med någonting som var så otroligt nytt att även om vi var, som jag sa, nästan all press och media vi fick var negativ och kritisk och nästan hånfull mot oss. Men i takt med att mer och mer blev som vi sa så tvingades de lite grann ta oss på allvar. Och framförallt kunde de inte låta bli att skriva om våra galna idéer. Så vi fick ut all det här utlopp för det här, och det tvingade ju fram en kreativitet och en framtidstro inom bolag som ASEA och Volvo och allting. Så att de gjorde ju mycket bättre saker än sina konkurrenter internationellt. Och därför fick de på många sätt blev de konkurrenskraftiga. Så tajmingen av att just när vi var precis där vi var så kom internet. Vår förmåga att se vad internet skulle komma att bli. Och sen förmågan att få ut det här så att vi kunde
så kommer du njuta av fördelarna. Var ju fantastiskt. För att bygga ett bolag som Ikon, vi gick från 0 till 3 miljarder i omsättning på 5 år och sånt. Att göra det genom en konsultindustri, det är i praktiken omöjligt. Du måste kunna rekrytera de absolut smartaste och bästa. De måste vilja jobba hos dig. När du väl har fått in dem så måste du växa dem och de måste vara kvar. De får inte säga upp sig för det är så jävla dyrt med nyrekryteringar. Du måste vinna alla kundupphandlingar. Det är för dyrt att förlora kundupphandlingar och börja om. När du fått in kunden måste du växa dem jättefort och jättemycket. Och när du har gjort det så måste de vara kvar för all framtid. Så det är mycket som ska stämma för att du ska lyckas med en sån sak. Sen hade vi också en otroligt effektiv idé av att vi återskapade och återanvände det intellektuella kapital vi arbetade fram. Så att vi jobbade med Svenska Posten och tog dem från 50 000 kronor första kontot till 20 miljoner kronor om året några år senare. Och så gick vi in i länder som låg några år efter oss, som Frankrike och Spanien, och tog samma typ av konton och samma typ av kunder där vi kunde återanvända vårt intellektuella kapital bara genom att utbilda folk lokalt och sälja på de samma saker. Då fick vi högre lönsamhet i projekten. Strategin, allting var perfekt. Det enda som var bubblan, det var att hela bubblan, eller det som gjorde att det inte höll, var att bubblan kom och att den höll på sig i 2 års tid. I andra länder höll ju bubblan bara på i 1 års tid. Hade den bara hållit på i 1 års tid kanske Ikon hade kommit mycket starkare än vad de gjorde. Det blev ju fortfarande bra till sist, men det hade inte tagit den smällen. Det gjorde om inte Sverige hade tagit bubblan hårdare än alla andra länder i världen. Och det berodde mycket på att Göran Persson såg sin chans att vrida tillbaka klockan in i traditionell socialism och att lägga sin våta, illaluktande hundfilt över entreprenörskapet och försöka förslava in folket som fast anställda i storföretagen. Så, men när det slogs undan sen 2002, 2003, 2004, något år längre än resten av världen, så kom ju entreprenörskapet igång igen. För det vi hade skapat med att tro på sig själv, att gå för sina drömmar och faktiskt göra förändring i samhället, det går ju inte att stoppa liksom. Ingenting går att stoppa en idé vars tid har kommit. Kortar du din egen bok då? Ja, det är faktiskt ett citat som jag tror är taget av Alvin Toffler, som jag inte är helt säker vem det är, men det är vackert. Ingenting är så starkt som en tid vars idé har kommit. Ja, låter nästan som skulle komma ur din bok när ingen kan stoppa oss nu. Ja. Vad är den heter, ja. Ingenting kan stoppa oss nu. Var på många sätt, det finns vissa saker i den boken som jag är sjukt stolt över, som jag tycker är jättebra skrivet. Och jag vet, framförallt är jag stolt över att jag vet att jag har inspirerat så väldigt många människor till. Jag har fått brev från, jag vet inte hur många föräldrar som sagt att det gav mina barn en ny chans. Och så många entreprenörer som har läst boken och liksom börjat tro på sig själva. Så att det är jag enormt stolt över. Men det finns grejer i boken som är så jävla dåliga. Alltså. Ja, alltså jag skrev så här. Vad den äldre generationen inte förstår idag, det är att idag köper man erfarenhet på diskett. 20 år senare är disketten lång gång. Och jag vet nu att nej, erfarenhet köper man över väldigt lång tid med blod, svett och tårar. Ingen som inte fått en riktig käftsmäll har någon riktig erfarenhet. Och det roliga är att jag kunde få 250 000 kronor i mån för en föreläsning när jag inte hade varit med om någon motgång. Men efter ett antal motgångar det har jag liksom lärt mig oerhört mycket mer, så det är ingen som vill betala mig överhuvudtaget. Så att, precis, du sa ju det också i en intervju där, att du tycker det är märkligt att ingen är intresserad av vad du har att säga. Men efter din liksom, ditt fall så att säga, liksom. Vad var det för specifikt du lärde dig av det här liksom, nedgångarna som var så pass viktiga? Nej, men jag lärde mig bland annat så är det ju liksom det här med att hur fort en nedgång kan gå. Hur fort det kan hända. Från att ena dagen var helt säker på att det här till att nästa dag så är det borta. Vad jag borde ha gjort för att liksom förbereda mig för en sån situation. Hur man reser sig efter att ha varit med om en sån sak. Och den frågan får jag ständigt av folk. Liksom. Hur har du kunnat komma tillbaka efter ena smällen efter den andra? Den andra är, alltså ett av människans största gissel är vår oförmåga att relatera till tid. Och när jag föddes, när jag var liten så trodde jag så här, ja, men först
kom Adam och Eva, va? Och så stenåldern, och sen så kom medeltiden, och sen kom andra världskriget där man gasade ihjäl 6 miljoner judar. Sen hände ingenting på 1000 år och så kom jag. Och för några år sedan så gick det upp för mig att jag är född 18 år efter andra världskrigets slut. Och det är 22 år sedan jag startade Icon Media Lab, 23 år sedan. Det är för mig ett mindblowing perspektiv. För det var i förrgår jag startade Icon. Det var så nyligen så att, och att jag kan födas så kort tid efter andra världskriget, det blir helt ofattbara proportioner på det. Och den känslan av när det går upp för en relationen till tid, jag tror du måste vara 40-45 år gammal för att kunna ha den. Så innan det så vet du egentligen ingenting. Och jag tror jag var 38-39 när jag skrev Ingenting kan stoppa oss nu. Jag var så jävla bensäker på allting och att allting skulle vara för evigt. Va? Och plötsligt så rycks mattan under fötterna på en och man är nere på status quo. Och när man sen får distans till det där, man ser ungdomar som är i en fas av framgång och tillväxt. Och man tänker, åh herregud vad jag skulle vilja tala med dig och få dig att lyssna lite grann. Vad jag skulle kunna bidra med mycket. Så det är inte bara mitt och entreprenörers, utan det är hela mänsklighetens oförmåga att relatera till tid. Det är därför vi hela tiden gör om samma saker, fel igen, generation efter generation. Därför att vi kan inte riktigt förstå hur fort saker och ting går och hur mycket man kommer vara med om, hur mycket som kommer att hända. Vad hade du gett för tips till en yngre Johan Steel von Holstein om du hade kunnat gå tillbaka i tiden? Det är nästan när du började liksom, din karriär. Ja, men jag måste säga så här att jag tycker inte att jag har gjort så där jävla mycket fel. Och vad jag menar med det är att jag har haft ett så jävla roligt liv. Alltså jag har min fru kvar som jag träffade innan jag hade någonting och som varit med hela resan, och hon är min bästa vän. Jag är enormt stolt över mina söner. Jag skulle inte vilja byta ut dem mot någonting, som inte att de var på något annat sätt. Och så att liksom i de stora viktiga sakerna. Så, men däremot så skulle jag ha sagt så här att jag skulle inte ställt upp på intervjun med Peter Kardhammar. Men liksom obviously. Men och jag skulle på toppen när jag på pappret hade hur mycket pengar som helst, så skulle jag sålt av en massa och köpt lite fastigheter och diversifierat in i lite börsnoterade bolag och så vidare. Så visst finns det liksom marginella saker. Men jag önskar att jag hade haft en mentor som hade talat med mig under den här perioden, som hade kunnat ge mig vägvisningar och fingervisningar och berätta för mig, sätt nu av de här pengarna, köp nu lite pensionsfonder, betala av dina studielån. Alltså sådana enkla grejer som hade gjort att mitt liv hade varit oerhört mycket bekvämare än vad det är idag. Men om alternativet hade varit, om du hade fått betala, du hade inte haft några studielån kvar, du hade inte fått vara med om den här resan, nej, men då hade jag inte bytat, då är det bättre att vara där jag är. Därför att jag har levt in its essence. Liksom. Jag har haft berg- och dalbanan. Jag skulle aldrig vilja ha ett sånt här liv. Utan hellre att ha varit på toppen och gått hela vägen ner. Ja, liksom, för de flesta människor har aldrig fått vara på toppen. De flesta människor har inte varit där nere heller. De vet ju inte, så de flesta människor är liksom... Jag säger så här. Det finns ingenting som är rätt och fel i ett mänskligt beteende. Du kan, med risk för liksom att låta nedlåtande mot det exempel, vad du än gör i livet, vad du än beslutar dig för att göra. Om du är uppväxt i en liten byhåla, du flyttar aldrig därifrån, du har ett jobb som stuvarbetare, du gifter dig med Greta och skiljer dig 4 gånger och 6 barn. Vilket liv du än väljer. Om du på dödsbädden säger så här, aj, men vilket jävla bra liv jag har levt och vad nöjd och glad jag är haft. Bosse och Kenta som mina polare, vi har hållit ihop i alla år liksom, och barnen är... Alltså, om du är nöjd och glad finns ju inget rätt och fel. Men att växa upp och inte vara nöjd, eller gå runt och säga att om jag ändå hade, eller jag önskar, om jag ändå, då är det ju något som är jävligt fel. Och om man bara vet att du kan göra precis vad du vill. Du kan bli, du kan jobba med vad du vill, du kan bo var du vill, du kan
uppleva och göra precis vad du vill. Välj själv vad du vill bli och så gör det. Tycker du man uppmuntras till det i Sverige? Att man just kan göra det? Nej, men det har ju förblivit bättre, va? Vi, under 70- och 80-talet när socialismen rådde som hårdast, då var du uppmuntrad av att inte flytta, inte tänka, inte göra, bara lyda. In på jobbet, där de jobben fanns. Va? Tryck på skåp, gå hem och lägg dig, kolla på Tipsextra, spela på lotto och sen så dör du liksom. Men den biten är ju borta idag. Idag drömmer ju folk. Folk pluggar över hela världen. Det finns utbytesprogram. Du kan plugga i Singapore, Hongkong och Timbuktu. Liksom. Du kan få traineetjänster över hela världen. Du kan ta ett års sabbat och luffa jorden runt. Va? Du kan lära dig språk. Idag är vi fria att testa och se på ett sätt som vi inte var när jag var liten. Och vad man än gör så måste man förstå att om du ångrar dig om 20 år kan du inte skylla någon annan än dig själv. Du har ett liv, en möjlighet. Ta tillvara på den till 100%. Och var nöjd, oavsett vad du väljer, var nöjd med det du väljer. Så att liksom, även om har man valt fel så får man ändå försöka hitta ljusglimtarna i det man gör. Och det fina är att du kan ju alltid ändra dig. Det är ju aldrig för sent. Nej, definitivt. Jag kan fortfarande åka till Timbuktu och lära mig vilket språk det är nu man har där. Ja. Så att det är aldrig för sent. Och det viktiga är liksom att man ändå är lycklig. Kärlek är det viktigaste. Och det har man till sin fru, sina vänner, sina barn. Men man måste fatta sina egna beslut. Det finns inga rätt och fel. Jag har levt exakt det liv jag skulle vilja leva. Och gjort precis det jag ville ha gjort. För att stanna där vid beslut. Vad fick du att besluta att starta iCube då? Alltså då var det så här att Göran Persson och den här, att man slog tillbaka, slog ner på entreprenörskapet och liksom slog undan det fantastiska som hade hänt mellan 96 och 2000. Så när jag kom hem till Sverige 2003 så tänkte jag så här, ja, det finns två vägar. Antingen så kan jag ha lärt mig min läxa av att man sticker inte upp mot socialdemokratin för att få man sossepressen på sig. Eller också säga så här, nej, det viktigaste i mitt liv är inte min egen förmögenhet utan att inspirera och engagera andra människor att tro på sig själva och skapa företag. Så jag bestämde mig för att ta upp kampen igen. Så jag gick med och gjorde Rivalerna. Jag började skriva på Metro. Jag startade iCube för att hjälpa entreprenörer att tro på sig själva och vaska fram riskkapital. Jag föreläste land och rike kring för att liksom, berätta för folk vad socialism var för någonting. Så att det var för mig ett politiskt, var ett välgörenhetsprojekt för Sveriges bästa. Och ett politiskt, mitt politiska bidrag i kampen mot socialism. Och det gick ju fantastiskt bra. Folk förstår ju inte hur bra iCube var. Men vi har byggt det är så många bra bolag som kommer ur iCube. Axedo Broadband, störst i världen på tv-appsproduktion. Bluefish, Sveriges största läkemedelsimportör. Apotea, Sveriges första onlineapotek. Tunigo, som är merparten av vad Spotify är idag, med allt det som var med deras musiklistor. Global Mouth, alltså det finns hur många bra bolag som helst. Det finns ingen annan inkubator i Sverige som kan uppvisa sådana siffror och sådana bolag. Boka Direkt, jag menar, hur många bolag som helst. Men återigen, då kom Lehman Brothers och så gick det inte att refinansiera bolaget och det fick läggas ner. Och jag fick bara behålla, det lades ner. Men idag så finns det liksom, så ser alla inkubatorer och företagshotell ut som iCube gjorde. Mitt inne i städerna, nära riskkapitalet och kommunikationen. Man bygger inte bolagen åt entreprenörerna, utan man bygger entreprenörerna genom de nätverk man kan tillföra. Du lämnade 2009 va? 2008 på hösten. 2008. Var det innan eller efter Lehman Brothers gick omkull? Nej, det var ju i samband med Lehman Brothers. Så Lehman Brothers gick omkull. Pengarna försvann i marknaden. Jag kunde inte refinansiera bolaget och flyttade till Singapore i en förhoppning att kunna finansiera det därifrån. För de var intresserade av att jag skulle starta upp en iCube där. Men när krisen förvärrades så hade de inga pengar i Singapore heller. Mm. Det här med digitaliseringen känns som att man alltid pratar om digitalisering. Vi är ju i en tid där allting förändras konstant i princip. Vad tror du är den största utmaningen du ser för företag för framtiden?
jag tittar ju liksom alltid på individen. Så jag brukar se vad är den största utmaningen för individen för att förhålla sig till en allt mer digitaliserad värld. Men ur ett företagsperspektiv, därmed det är ju digitalisera, förändras eller dö. Allt som kan digitaliseras kommer att digitaliseras, så har man ju sagt länge. Men det räcker inte längre att bara digitalisera. Man måste anpassa sig till de nya digitala förutsättningar som finns. Och förändringarna sker i en eskalerande takt. Vi är på en exponentiell utvecklingskurva, har varit på sedan väldigt, väldigt länge. Som gör att förändringsbehovet, anpassningsförmågan, dynamiken, flexibiliteten kommer att öka. Både på individ och på företag. Och hur det hela kommer att utspela sig, vilka som kommer att klara sig, vilka som inte gör det, vågar jag inte ens gissa på. Men jag är helt övertygad om nästan allting går i väldigt tydliga trender. Man sätter sig i helikoptern och tittar på saker på distans. Och det var det vi gjorde när vi gjorde modellen för vart ska internet på väg när vi höll på att utveckla ikon. Man sätter sig i helikoptern, man åker upp, man tittar på saker på distans. Då är det ganska tydligt att se hur trenderna går. Liksom. Och en sådan trend är till exempel demokratiseringsprocessen. I tidernas begynnelse så leddes mänskligheten av Gud. Ra i Inka-samhället och Ramses i Egypten. Gud hade en liten klick elit under sig och i praktiken resten var slavar. Lite senare så bestämde man sig för att Gud inte kunde finnas som kött och blod utan man satte upp Gud någonstans som ett andligt väsen. Man gjorde istället kungarna till av Guds utsända. Och man gjorde eliten lite större och färre människor var förslavade. I nästa skede så tog man bort makten från kungarna nästan helt. Man insatte någon form av generalförsamling. Man hade betydligt större elit och en stor medelklass i borgarna. Och betydligt färre var slavar. Sedan ökade man på demokratiseringsprocesserna. Man hade kongresser som generalförsamlingar och demokratiska val. Man tog bort all form av slaveri. Man skilde på stat och kyrka. Och staten tog över pengarna ifrån kungarna. Ja, men vad är då den logiska nästa fasen i en sån ganska tydlig kurva av ökad demokratisering och bättre högre frihetsval för individen? Jo, det är att man nu skiljer på pengarna och staten och låter pengarna ägas av den demokratiserade gruppen och låta pengar uppkomma i ögonblicken av värdeskapande. Det är det som håller på att hända med kryptovalutor nu. Och i den här processen av ökad frihet, ökad demokratiseringsprocess så är det ofrånkomligt så att vi får ett ökat behov av personligt ansvarstagande. Det gör att vi måste vara beredda att ta risk. Ju mer risk vi tar, ju bättre avkastning, precis som på aktiebörsen. Ju mindre risk vi har, ja, ju tråkigare jobb, men ju säkrare tillvaro. Och så mer personligt ansvar, mer individuellt risktagande och mer behov av individuellt entreprenörskap. Nu säger folk som tror på singularity-idéerna att ja, men nu är människan dummare än datorerna. Datorerna kommer ta över allt och 40% av alla jobb kommer försvinna på de kommande 20 åren. Hoppar vi in i helikoptern och tar ett nyktert syn på det där. 1700-talets mitt när entreprenörskapet, när industrialiseringen började också entreprenörskapet, så jobbade vi 18 timmar om dygnet, 365 dagar om året för en krona i timmen. Levde till vi var 35, hälften av barnen dog och vi gick nästan alltid och låg oss hungriga och allting var skit och elände. Sedan dess har absolut allting blivit bättre. Inte som en aktiekurs utan kontinuerligt bättre med lite hiccup för att ge stora krig och så vidare. Men idag har vi 6 veckor semester, jobbar 8 timmar om dagen, 120 kronor i timmen. Barnen överlever och vi lever till 78. Det finns ingenting som har blivit sämre. Förutom miljön utomhus. Miljön inomhus och alla andra former av miljö har blivit bättre. Men just utomhusmiljön har blivit sämre. Vad är det som får folk att tro att men nu blir det, kommer det, nu kommer singularity? Vi var livrädda för väderkvarnarnas framgång när de kom fram i Holland.
Man var så rädd för dem därför att de kunde såga träd så mycket billigare man kunde göra manuellt att det förbjöds väderkvarnar i städerna. Effekten blev att städerna blev jättefattiga och landsbygden blomstrade. Vi var jätterädda för ångmaskinen. Vissa städer i Sverige valde bort tågen när de kom. De lever i en skymundan idag och de järnvägsknutarna som byggdes upp blomstrar. Vi var så rädda för industrialisering och löpande banden att vi tog upp fackföreningar och socialism för att skydda industriarbetare som inte behövde skyddas överhuvudtaget. Vi har automatiskt fått, har de fått det bättre. All miljö för arbetare har blivit bättre sedan 1750, helt utan deras behov. Och idag finns det nästan inga industriarbetare i västvärlden kvar. Vi var rädda för spinning Jenny, vi var rädda för taxibilar. Alltid har vi varit rädda och nu är vi rädda för singularity. Människans fantastiska inre kreativitet och förmåga av anpassning och dynamik är oändlig. Sen är det så här naturligtvis att ja, men det kom desktop publishing 1989 och tog bort alla faktorer och sättare. Ja, det fanns vissa av dem som aldrig fick något nytt jobb. Det är ju förjävligt. Men som helhet för industrin och för mänskligheten så innebär ju desktop publishing någonting fantastiskt. Så vissa människor, de som inte är dynamiska, flexibla, förmåga att ta personligt ansvar och vilja att ta risk, de får det mycket sämre. I vissa små grupper. AI kommer att göra att vi kommer att få tillgång till så ohyggligt mycket information som vi inte ens tänker på idag. Som har enorma värden. Som smarta, dynamiska människor kommer att kunna göra om till entreprenörskap. Som kommer att göra att de kommer att ha det betydligt bättre där idag än i skittråkiga jobb som AI och VR kommer att ta bort de kommande 20 åren. Allting ser fantastiskt bra ut. Vi behöver inte vara oroliga för någonting. Vi måste bara bestämma oss för att vara anpassningsbara. Ta det som händer och gör det bästa av situationen. Skönt att höra. Ja, du är inte orolig. Om vi ska försöka knyta upp säcken här då. Vad är du sysslar med idag? Det är blockchain verkar vara din huvudsakliga ockupation. Ja, därför att jag har fått en andra chans att vara med om det jag var med på ikontiden. När vi startade ikon och webbtekniken kom fram så såg Erik och jag en digital framtid som var solklar för oss. Och vi hade 100% rätt i det. Alltså verkligen 100% rätt i våra visioner om vart vi var på väg. Jag är lika övertygad om att vi idag är ungefär 1994 när det gäller kryptovalutor och som gäller World Wide Web. Och jag ser en otroligt klar vision av hur världen kommer att se ut i framtiden. Först 1967 kom internet som ett tekniskt kommunikationslager som ingen normal människa klarade av att arbeta med. Det var bara ingenjörer och programmerare. 1994 lade man på ett gränssnitt som kallas för World Wide Web. Ett grafiskt kommunikationsnätverk som gjorde att du och jag kunde skapa allt från sociala medier till att kommunicera på alla möjliga sätt. Det tredje laget här nu är blockchain-teknologin, eller snarare distributed ledgers, alltså olika distribuerade system. Det är inte säkert att det är blockchain som kommer att vara det som vinner det här. Men att du distribuerar systemen, du flyttar ut betydelsen och besluten. Du demokratiserar hela processen. Du demokratiserar till och med relationen till pengar och vem som har rätt att skapa pengar genom att de tillåter dem att skapas där i det ögonblick som värde skapas. Det är en fantastisk framtid. Du går från att ha haft en VC-industri som består av ett gäng självutnämnda gudar som bestämmer vilka bolag som ska få tillgång på kapital eller inte. Jag vet att du inte var med och investerade vare sig i Skype, Spotify, Klarna eller iSettle eller något av de andra bolagen. Därför att det är förbehållet de här självutnämnda gudarna. Och jag vet att du var inte ens med och investerade i deras VC-fonder. För det får inte sådana som du och jag göra. Utan det var bara de här självutnämnda gudarnas kompisar på de andra pensionsstifterna, family office och bankster-jobben. Liksom. Så den här lilla exklusiva bankster-eliten som har fått alla fördelar, alla förmåner och alla pengar som trycktes in i systemet 2008 när bankerna hade fuckat upp. De har haft ett monopol på att bestämma vilka bolag som ska lyckas eller inte. Det här demokratiserar vi sönder nu och låter människor som dig och mig ta ansvar för vårt eget kapital som vi själva har jobbat ihop och sparat och sätta in i företag som vi tror på.
den gamla världen av att tala om shareholder value, alltså att aktieägarvärde, men det är till någon byfåne som sitter i Åkersberga och blankar en aktie 10 månader av 12 och sen håller han aktierna över rapporteringsperioden för en del av utdelningen. Varför ska han få något värde? Han har aldrig stoppat in en peng i bolaget, han har bara köpt aktier på börsen och egentligen bara skapat problem. Nu kan du ge dina coins till dina anställda och till dina kunder och skapa kundlojalitetsprogram eller belöna dina anställda för det värde som har skapats i bolaget. Så det är en sån fantastisk värld som man håller på att växa fram. En gigantiska motkrafter, stater, framförallt stater då som är för någon form av centraliserad makt, situation där en liten elit ska bestämma så mycket som möjligt över så många som möjligt. Och banker som har haft ett helt förfärligt system, det har jag tjatat om i 20 års tid, med en liten maktelit som bestämmer allt och som stoppar alla pengarna i byxorna, till att nu se till att vi kan alla vara med och skapa tillflöde till kapital som kan göra att entreprenörer kan växa upp som svampar i marken, som kommer att göra att ja, alla dessa människor som förlorar jobben på grund av AI och VR kommer kunna bli entreprenörer, friare och lyckligare människor i framtiden. Om man tittar på hur Silicon Valley, som har varit den absolut framgångsrikaste regionen i världen, ungefär lika stor som Stockholmsområdet när det gäller att ta fram internetföretag. Vad är det som har gjort dem så framgångsrika? Jo, det är en enorm tillgång till kapital. Varför har Stockholm varit bäst i Europa? Jo, därför att vi har haft en relativt fungerande VC-marknad som har gett kapital till marknaden. Nu kommer länder som aldrig haft detta att få möjlighet genom den här demokratiseringsprocessen att få tillgång till kapital för att kunna bygga egna bolag. Skype, svenskt bolag av svenska entreprenörer, byggdes av estländska programmerare. Har aldrig byggt ett bra bolag från Estland i övrigt som har fått liksom stolthet och glädjen av att säga att det här är ett estländskt bolag. Därför att de har aldrig haft tillgång till riskkapital. Det är därför som de östblocken är de som snabbast anammar kryptovalutor och blockchain-teknologier, för att de nu äntligen kan ta fram egna entreprenörer och egna entreprenörsdrivna företag. Det här är en demokratiseringsprocess som kommer att göra världen till mycket bättre plats. Och jag är passionerat engagerad i det som händer och tycker att det här är så sjukt roligt, för jag får chans att se något ännu mer revolutionerande än vad World Wide Web-teknologin var komma fram. Sjukt kul. Du tror inte att kryptovalutorna kommer att tvungna anpassa sig efter bankerna? Eller tror du att bankerna kommer att behöva anpassa sig efter kryptovalutor? Det finns en massa olika faror. Va? Det finns alltid risker. Värsta risken är att bankerna vinner det här och helt och hållet reglerar det här som att, så på samma sätt som aktier, att tvingas in i samma processer. Jag tror att det kommer bli oerhört svårt därför att det finns länder som inte alls vill detta. Alla de länder som inte har riskkapital och tillgång till sina entreprenörer i länderna. Det gör att vi entreprenörer kommer flytta dit där vi får använda det här på rätt sätt. Det kommer att bli väldigt svårt för staten att göra, men det finns en risk att de lyckas. Det finns en risk att staterna ser det här som ett hot och reglerar det bara för att de vill själva ha makten för maktens egen skull. Va? Det finns också ett hot av att det missbrukas av fel människor gör ICO-er. Säg till exempel att Mark Zuckerberg på Facebook eller Jeff Bezos på Amazon skulle göra stora ICO-er. De skulle få in så mycket kapital att det inte ens går att föreställa sig och kunna skapa sådana hemska monopolstrukturer som skulle drabba mänskligheten oerhört negativt. Donald Trump skulle kunna göra en ICO. Han skulle kunna gå ut och skapa en elektronisk valuta som han sålde ut till folk för att se hur mycket pengar han skulle kunna få in. Då skulle antagligen USA kunna få in så mycket pengar att de kunde betala tillbaka hela sin utlandsskuld och sen skulle ingen amerikan behöva jobba på 250 år. Om det sen är 125 eller 250. Men alltså ohyggliga summor pengar. Donald Trump är både galen och tuff nog att kanske kunna våga göra en sån grej. Låt oss hoppas att han inte gör det. låt oss. Men det finns fantastiska möjligheter. Det finns också de riskerna är att det är så många skitföretag som har tagit in alldeles för mycket kapital bara för att de har kunnat, som misslyckas och sen skrämmer bort investerare från ICO under flera år. Så väldigt mycket kan hända under den här tiden. Och du kommer att se bubblor. Det kommer säkert att vara så att under en period kommer folk att tro att nu har bitcoin gått ner i backen och inte värt någonting. Och nu är det ingen som investerar. Så det kommer att vara väldigt volatilt, väldigt hackigt.
Men det är absolut så att om 20 år kommer allt vara tokenization. Allting kommer vara tokens. Inte valutor utan mer som digitala kuponger. Det som skapar relationer till företagen, som skapar värden till kunder och anställda. Och som gör att vi kan ha en mycket... Jag tar ett annat exempel. När jag föreläser så brukar jag säga så här till de som sitter i publiken. Ni får 100 000 kronor av mig. Ni kan använda dem till att köpa en bil, juveler till er fru, resa på resor, sätta in dem till studiefonder till era barn eller investera dem i precis vad du vill. Eller till exempel en sommarstuga eller vilken aktie ni vill. Hur många av er skulle välja att satsa de pengarna i ett tyskt kolkraftverk? Ingen räcker någonsin upp handen, va? Samtidigt är det så att ett tyskt kolkraftverk kan rikta till vilken banker som helst i London och resa 10 miljoner dollar på ett telefonsamtal. Därför att banken har bara en enda sak i huvudet, maximera pengar. Och de tjänar sina egna pengar och de tjänar mest pengar där de har snabbast med. De har ingen som helst, bekymrar sig inte alls om världen och omvärlden. Men om vi hade fått välja så skulle vi aldrig låtit ett tyskt kolkraftverk få några pengar. Vi kan välja Tesla ska få in pengar för att få fortsätta köra utan att någonsin tjäna en krona. Därför att vi skiter i om bolaget går bra eller dåligt. Vi vill bara att de ska lyckas bygga elbilar för att förbättra världen. Så ju mer vi kan demokratisera det här och låta konsumenterna få bestämma vilka som ska ha tillgång till kapital eller inte, ju bättre kommer livet att bli, världen att bli. För en avslutande fråga. Hur ser framtiden ut för svenskt entreprenörskap? Nej, men som jag sagt flera gånger, va? Sverige har en väldigt, väldigt bra och internationellt konkurrenskraftig utbildning. Mycket beroende på att vi har väldigt mogna, ansvarstagande, självständiga individer som är orädda och som har en vision och ambition. Vi är ett geografiskt litet land med stora möjligheter. Och kan vi hålla sossarna, vänstern och Miljöpartiet borta från regeringen så har vi alla möjligheter att vara internationellt framgångsrika och konkurrenskraftiga under många, många år framåt. Tack så mycket. Tack ska du ha. Fantastiskt samtal. Tack så mycket. Bryt.